Tjena, tjena! Trevligt att så många ville ha kvar och Räv. Otroligt! Jag har hållit mig gömd i alla mina 57 år, men ja, nu får ni dras med mig tills ni tröttnar. Ja, på torsdag är det en fantastisk livefesten. Då är det ju han TV-team Sweden. Och då har han tre gäster. Vet ni vilka det är? Det är igen Lennart Matkainen, jippi, och Johan Widén, och sen har vi med Katarina Janusz som alla vill att vi ska ha på liven. Jag ska se om jag får vara med, i annat fall får ni lära Tim. Han kommer här och ska prata om ottan och massa sånt. Ja, ni vet. Lite överraskningar har han också som sportrar. Hej, hej! Nu får han ge sig, Roffe, men det är inte mitt fel. Tynier. Jag har ju bombarderats med e-mails och Messenger och textmeddelanden och kommentarer att jag ska ha kvar. Roffe han kommer ju ta över liven på torsdag, det fattar man ju själv. Ja, det är lysande. Det är lite sådär. Kul att han vill vara med, trots allt. Roffe Räv. Vissa säger Roffe Räv. Roshan säger rovröv. <laughs> Man vet inte vad som är rätt i alla fall i det här läget. Hur som helst, tv Tim Sweden is back, måndag förmiddag. Mm, ja du, alltså, jag hade inte ens hunnit bjuda in eh, östen och eh, Arja, som eh, jag inte har fått svar av ännu, får se hur många vi får plats med. Men eh, det blir en eh, lysande uppsättning i alla fall, med Lennart Mattikainen, Katarina Januts och eh, den allt argare Johan Widén. Det är bra, det är bra. Han kommer att köra fullt i Stockholm imorgon. Synd kan vara där. Hade varit fantastiskt. Hörde precis som Håkan Bergmark att om han kan så skulle han vara där och filma. Det brukar bli lysande reportage från kajutan. Härligt, härligt. Och arje utlandssvensk håller på att flytta till Riga, som han berättar. Jag ska åka ner och hälsa på honom så fort jag bara kan. Juni eller juli ska min målsättning för det vara. Ja, innan vi går in på andra saker så kan jag ju börja med då att det var jävligt jobbigt för mig och brorsan förra veckan. Vi åkte på käftsmäll av Gnaget, det är vi inte vana vid. Även om jag hade statistiskt fel. Vi brukar vinna mot AIK lätt i Malmö. Men tydligen har vi haft svårt i Stockholm sista tiden. Och det är väl inget eh, mer att säga om det, Men att det är ju ofta numera. AIK, Djurgården, Hammarby och Malmö som slåss där uppe i toppen. Och nästan alltid vinner Malmö till sist. Ja, undrar vad det beror på. Mest pengar. Jag brukar säga det efter alla Champions League-äventyr vi har haft i Malmö. Vi har en miljard och ni har alla andra tio spänn. Det borde synas mer på plan. Det gör inte det. Malmö får har nio skadade spelare. Ska bli intressant ikväll, möter Djurgården. DIF. Tänka sig att jag har spelat både i Malmö FF och i Djurgården. Det visste ni kanske inte allihopa. Men inte på hög nivå, utan vi pratar pojklag, juniorlag upp till U19. En liten stund, precis uppe i B-lagssnippet på Djurgården, men det var inte många matcher. Det var hela vinterträningen efter en säsong och så var det lite där. Men det var kul i alla fall. Några matcher och, och ja, så där. Men eh, något längre kom man inte med dåliga knän. Men eh, det var ingen fara med det. Det var kul så länge det var. Och sen har det varit korpfotboll och massa annat. Jag har dragit igång golfen lite här nu igen. Får väl åka ner till Flippolinerna och utmana Christer lite. Jag håller inte mina handikapp eller mitt handikapp, 16,2 står det på pappret. Jag har varit nere i lägre lite grann, 12, 13, men man fick ju höja det vid ett tillfälle. Kom jag ihåg. I Florida är det inte så viktigt, ingen som bryr sig om handikapp. Det är som farsan sa en gång i tiden, att jag är alldeles för ung och vital för att hålla på med handikappidrott. <laughs> ja, så kan man också tycka. Hur som helst så blir det spännande ikväll då, Hammarby-Malmö. Eh, Om man gillar fotboll. Djokovic vann ju Romtiteln för sjätte gången. Nadal har vunnit den tio gånger. Nadal har vunnit franska tolv och ska nu försöka vinna den trettonde gången. Man har ju sitt medfödda fotfel som härjar. Och så var det nya spanjoren, den fantastiska Alcatraz. Vem kan fly från Alcatraz? Ja, han heter ju faktiskt Carlos Alcaraz, men jag tycker det är lite kul att lägga till ett T där, så det blir Alcatraz för mig. Han är fantastisk. Han vann Miami Open. Och, ja... Han vann ju i Madrid. Kvarten mot Nadal och semin mot Djokovic. Så han är ju sätta så snart som han kan, helt enkelt. För det är väl det han vill. Va? Inom ett år eller två så är han tror jag. Kanske till och med tidigare. Vem vet? Jag har lagt en... <laughs> alltså... Jag fick ju från Andreas Wall-Enberg, Aka Vassen. Jag tror det var du, För ber jag om ursäkt. Men jag är nästan hundra på att det var du. Bilder som säger allt om Grammigalen och om vår tid. Vart befinner vi oss egentligen i vår tid och vårt rum? Ja, det kan ni se om ni klickar här nere. För Det bildspelet jag gjorde det hade aldrig gått igenom på tuben. Så var nöjda och glad att jag har lagt det på Sweptube, klicka där kung med i den lilla countrysången och läs noga. Går det för fort, så pausa, för ni kommer skratta åt varenda bild. Och det värsta är att när ni skrattar åt de bilderna, så tänk så här, fan, det är dagens jäkla sanning. Helt otroligt. Helt otroligt. Ja, det krävs en klunk kaffe för det. Vad ja, fan är det för en gubbe där bredvid? Hatt och sol och så. Vad en snygg jävla man där. Fan. Mm -hmm. ja, jag tänker att det deppa ner mig för det här med natri. det jag i nu. Det kommer vi säkert prata mer om på torsdag på liven, men ingen jävel ska trycka ner mig i skorna. Fan heller. Och förresten, alla människor har ett andligt behov, sa ju Jesus i Bibeln. Och vad har hänt nu då? Jaha, TV Tim Sweden går in och kör en liten halvpredikan. Läser lite ur den goda boken. Jag har ju fått lika många mejl om det som om reven Roffe. Roffe Räv. Där ser man, det andliga bovet kom fram snabbare än kvickt. Nu är det fler som vill att jag ska läsa ur Bibeln. Nu är det fler som säger att de ska köpa en Bibel. Vilken version ska jag köpa, skrev någon. Kan man lyssna på den online, skrev någon. Ja, visst kan man det. Man kan gå in och lyssna, det är bara att skriva Bibel online, eller någonting, på Google, så kommer det upp på SC. Man kan lyssna på svenska, engelska, vilket jäkla språk man vill. Och... Eh, den modernaste, senaste versionen av Bibeln som ligger på Storytel och andra, den heter bara Bibeln, konstigt va? Ha, den är väldigt lätt lättlyssnad, bra berättarröst, och vill man då inte klydda, så trycker man bara på den om man har Storytel eller Bookbeat, eller vad det heter, de här. Eh, next Story och allt vad det heter, så kan man klicka där. Och Mitt tips till alla som inte har läst Bibeln, eller som är intresserade av att faktiskt se vad det står i den, för att eh, kunskap kan man aldrig få för mycket av, vare sig man tror på en högre herre eller ej. Så länge vet man inte. Det var ingen som trodde på TV Team Sweden innan heller, men nu är vi 3030. Vem vet hur många vi blir om ett år om jag får predika vidare här på du-röret. Ja, ah, ja, för fan. Jag menar, förlåt, herre Jesus. Inte fan. Ja, ah, då gjorde man en bort direkt. Mm, vi är alla födda i synd, så då syndar man dagligen på alla möjliga sätt. Jag föreslår att man lyssnar på Första Moseboken, kanske andra också. Sen kan man gå och lyssna på Daniels profetia. Då får man hans prat där med Nebukadnessar, kungar och grejer, och stubbar och kedjor, och guld, och koppar och silver, och så betyder det saker om Messias ankomst. Och det ser man ganska tydligt. Jesus berättar själv, som ni såg och som ni hörde, i Hesekiel också, Jesaja. Hesekiel, Jesaja och Daniel tar Jesus upp. De profeterade om min ankomst och så och så, så. Sen lyssnar man på hela Nya Testamentet, från Matteus och fram, alla evangelierna. Sen kommer breven. breven. och Temotius, ja, han är ju för sig på Mars och på väg till Pluto, men, men han, han skriver de här breven en gång i tiden i alla fall. Fram till så Uppenbarelseboken, Revelation som Bob Marley sjunger om i Redemption Song. Have no fear for Atomic energy. Because none of them can stop your time, we got to fulfill the book. And the book is the good book, the Bible. Såklart, såklart. Som han skrev på den grekiska ön Patmos, som vissa säger. Jag säger Patmos, men det spelar ingen roll. Johannes, där innan han blev halshuggen, eller vad fan det var. Nej, det var inte han. Den som blev halshuggen det var ju Johannes Döparen, kusin till Jesus. faktiskt. Det var nämligen Marias eh, eh, syster, stora syster som inte kunde bli på tjocken, men som blev på chocken. tack vare ängen Gabriel. Precis som Maria. Va? Han har fuffens för sig, där Gabriel. Han är överallt och sätter på brudarna. Ja, förlåt, det var ett litet skämt. Ska det vara så himla farligt? <laughs> ja, hur som helst, det var trist för han. men han, han döpade Jesus i floden, och duvorna kom, och Guds röst hördes, och sen var han smord, Jesus Kristus. Och genom hans liv och död har vi blivit friköpta från synd, och har möjlighet till evigt liv. Om det får ni läsa eller lyssna själv i den goda boken. Så, färdig predikat idag. Bra va? Ska vi ta upp hjärtefrågan, Nato, åttan? Nej, det ska vi inte. Vi ska först ta upp åsiktsbubblan. Jo, <laughs> jag har sån ångest över att jag är med i avsnitt 4. 5 var det. 5, Den 18 juni 2022. Utskämd kommer jag bli i hela Sverige. Jag svär att de har drivit med mig på Pravda, SVT. För jag vet nu när de sa, kan du inte säga det flera gånger? Kan du inte säga det flera gånger? Jo, och flera gånger innan den här jäkla väggen åker upp så säger jag, ja de där jäkla rödstrumporna, de är ju helt väcka i pallet. Men det handlar ju då om lag och ordning. Mm. En skärtefråga och en hjärtefråga. Men första avsnittet av Åsiktsbubblan ligger ju ute nu på SVT Play. Hela allt kommer på vanliga SVT i sommar. Se nu det första avsnittet. Det är om... Spola vätskans vara eller icke vara och pass till det. Då är det fyra som tjatar mot varandra. Så Det blev ett trevligt program. Men det jag såg precis idag, del två måste det ju vara då, om det här med klimatkris, herregud. Där var en liten ny Greta med. Och jag säger som han, den där andra killen, ni känner igen honom från Youtube. Han har de väl hittat där precis som är mig. Jag kommer ihåg hans namn nu, som ni vet. jag är katastrof på namn. Men jag kan väldigt många namn. Till exempel kan jag alla 40 skribenterna i Bibeln. Bara det, det är ju 40 bara där. Sen kan jag alla i Malmö FF, det är typ 40 där. Uff. Sen kan jag nästan alla YouTube-kanaler. Håkan, Krister, Jag kan massor massa namn, jag svär. Jag kommer fan inte på alla namn, det är omöjligt. Men han då säger då innan väggen åker upp att han tycker så synd om den här lilla nya Greta, då, som tror att hon ska dö när som helst. Och Det är intressant att höra de här röstrumporna som är det sagt till dem också. Det är det sagt till de andra jabba dabba som vill att man ska jabba dabba att ni är också röstrumpor. Det är liksom Pippi Långstrump är den enda smarta röstrumpan och den var till och med grön och orange, så hon får frikort där. Här kommer Viktor Alia, Rullgardina, Krusmynta, Efraimsdotter. Titta, ni ser att jag kan namn, va? Fordom vann havets skräck, numera Haha, <här> Det får man inte heller säga. Vad fan är det för jävla värld vi lever i? Och ja, Det ser ni på bildspelet. Va? Vadå toppad? Är du bäng i huvudet, eller? Den är 11,24. Jag fattar det inte toppad. Jag hörde en tittare rakt ut där. Det var en pärr. Det finns hjälp mot alkoholism. Jag är för fan bara skitklar att det är måndag och soligt ska bli 20 grader. Kan man inte få vara det? Måste man vara deppig och klaga på allting hela tiden? Nej, fan. Men ska de inte få sänka, de jävlarna. Då gör som Magnus Uggla, vet ni vad han gjorde? Han hällde upp en stor whisky, svalde den med ett grin och gav sig ut i livet för att snacka med någon. Ja, är fan vad trött på allt jävla jidder. Eh, åsiktsbubblan ska ni kolla på. Fantastiskt, fantastiskt. Mm. Innan jag går in på åtta frågorna för vi hamnar väl där ändå slut, så kan jag ju säga det till den här röstrumpan och alla de som tror på den här värsta klimatkrisen. När man läser den goda boken så talar Herren, kungen, The Lion of Judah, the King of Kings, Jesus Christ Superstar. Han berättar att innan människorna har blivit totalfördärvade, Innan alla barn satt sig upp och dödade alla vuxna. Innan klimaten blir så värdelösa runt om på jorden så det inte går att leva här. Innan vi dödar varandra i stora krig. Innan allt går att pipa. Då kommer räddningen. Så, det är det som kallas hoppet. Jag har alltid sagt att det är bättre att ha ett hopp än att inte ha ett hopp. Eh, ja, så är det. Jag hoppar hellre. <laughs> Okej, okay, åttan. Prins Prince om Nato i en låt. Han var kritisk redan då till hela det politiska systemet, och eh, eh, vad som händer i världen och vad som styr det, pratade jag om igår. Det är såklart Satan som styr allting. Och Satan i gatan kan man ju tro på som en andlig ledare på riktigt, eller så kan man bara säga, fy Satan, det här håller ju inte, va. Och skylla på mänskligheten. Vad tycker ni om alla våra härliga ministrar? Är de inte för härliga? De, de svänger snabbare än Maria i tangon från Buenos Aires. Kan man säga så? De går dit och dit, dit och det går, dit, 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 de går runt i en ring och de fattar ingenting. vad fan fick jag det ifrån? Ja, det är när man är dubbeldampad och har 14 gånger ADHD, då kommer man på sådana grejer. Gott med kallt jävla näskkaffe. Nej, det är det inte. Jag tycker de är vidare. De här ministrarna, de snackar sitt skit och de ljuger och ljuger. Nu ser man här att de ska impeacha toaletten. Jibbi! Det där lät farligt likt Roffe Nu kom brevbäraren. bara räkningar. Nu ska vi se här vart vi var någonstans i den dementa världen. Där kommer en buss och då kommer det komma många sopsäckar och hucklar. Åh oh, just det, nu ska få se en bild. Då, bu, bu, då kan man inte ha en sopsäck på stranden. Hur fan ser det ut? Visst håller ni med Boko? Man kan väl inte se ut som en sopsäck på stranden när mannen och barnen är halvnakna i havet. Vem är det som har fått alla att gå på sådana trix? Kan det vara Natas? Ja, det är klart det är Natas. Lyssna nu på TV Tim Sweden, Då kanske ni lär er nåt. Visst är det vidrigt, va? De ska impeacha Bidén-toaletten och de har kommit på sex kriminella grejer han har gjort, inklusive sonen. Where is, Hunter? Where is Hunter? Som ni ser på bildspelet. Klicka nu på det efter det här och titta på det. Fantastiskt roligt. Tack igen, Andreas Wall-Enberg Akavacén. Så att de ljuger och ljuger där. Pelosi, Shifty shift. Eh, Jerry Nadler. Jag brukar rabbla dem. Ni ser själva att jag kan alla namn. Va? Kamala Harris och ni har ju den här Gavin Newsom som har förstört hela Kalifornien. Och ni har ju mängder med Guacamoles som har förstört mycket New York där. Cuomo och de där. Va? Och de har även förstört CNN och en massa, massa, massa. Det är för jäkligt. Jag tycker vi ska impeacha. Hagganvaggen och försvarsministern Hulten. Eh, hon, den där vidriga... Jag vill inte ta hennes namn i min mun. Jag lovar, jag lovar kan hennes namn. Stenad vid, kan jag säga, bara för hon är vidrig, men hon är inte skuld till just det här. Hon är nära Skånskan, hon förstör ju hela Skånes rykte, den NATO-ministern där. Fan vad vidrig hon är. Hon är ful också. Jag anser inte att man måste vara snygg för att få leva på den här jorden. Men man borde fan inte få vara ful och vara minister, och dessutom sänka hela Sverige. Ja, de fick en mail igår och fick några mess. Vart står du, TV Tim Sweden, i Nato-frågan? Jag säger som jag säger hela tiden. Jag är en feg neutral jävel där. Jag har fortfarande inte bestämt mig, inte för att det kvittar, för vi kommer att gå med i Nato. Det är bara att rätta in sig i ledet och leva sitt liv så mycket som möjligt. Därför är det där, för jag är extra glad idag. Jag kommer skita i det här med Nato snart. Jag kan ändå inte göra någonting åt det. Jag vill inte babbla bort mina dagar på skiten. Men eh, hade det varit en folkomröstning idag så hade jag tveklöst röstat, tveklöst röstat nej. Baserat på vad den här amerikanska eh, ex-översten sa igår. Och eh, baserat på att jag inte tror att vi behöver något extra skydd. Jag tror inte det har något intresse av Sverige och Finland. Jag tror vi båda gör bort oss. Eh, sen har jag för sig hört att vi redan betalar upp mot 2 i BNP till Nato, och har gjort så i många år, så kostnadsmässigt behöver vi inte lägga till. Vi blir bara fullvärdig medlem. Vi är fejkmedlem sedan 20 år tillbaka i alla fall. Så att, eh, det är inte så mycket skillnad som det blir. Eh, vi blir heller inte kanonmat, som en del tror. Eh, så jag, vitt jag förstår, det, och de militära jag har lyssnat på, säger att vi kommer inte att tvingas att skicka liksom typ ny, nyutexaminerade, det vill säga nymuckade lumpkillar till några krig någon annanstans. Så funkar det inte. De har sina arméer klara. Jag tror inte Norge och Danmark har skickat med en möjligtvis en begagnad ubåt. Så att det tror jag inte vi behöver oroa oss för. Och jag säger tror för jag vet inte. Ni får gärna läxa upp om ni vill. Vi kommer prata mycket om det här på torsdag. Eh, jag är inte heller orolig för eh, själva livet som sådant, att det ska påverka oss speciellt mycket. Ekonomin är som den är, där är inflation, det är kaos, det är bränslepriser, det är elpriser, det är soppapriser, det är skit och mög i Mellerud. Men mina vänner i Norge och Danmark pratade med ännu fler igår, för att försäkra mig, och jag har också fått mejl från dem, och fått kommentarer som ni ser i kommentarsfälten på danska och norska. Eh, vi har uppfattat någon förändring i har och, får eh, helvede det är bara att ta en bajer för fan. Du märker inget av något. Säger jag. Kirsten från Torberg. Kirsten från Torberg, hingsten från Jylland. Du märker ikke att Ta åttan för fan. Ta en gammel dansk for helvede man. Ja, ja, något sånt där på i danska. Men eh, vi får inte greva ner oss för mycket, för då blir vi röström på på andra hållet och det är för jävligt. Att vi kanske inte hade behövt gå med i åttan. Men vad gör vi så här istället? Vi kommer att gå med. Erdogan kommer ge sig, för våra ministrar kommer säga, ja men snälla lilla herr Erdogan, vi tycker såklart PKK är en terroristorganisation, och de där andra som du menar att vi stöttar, de som hjälpte Amerika att finpa Isis, ja men det är klart vi kan vara emot dem gubbe lilla, lite grann, förstår du väl? Bara du låter som alltså åttan, för fan. Ja, det kommer att bli av så, och eh... Nu har jag hört senaste nyheterna från Ryssland. Nu börjar de också vika lite i där att eh, vi kommer inte att attackera Sverige. Vi vill inte vara ovänner med Sverige och Finland. Vi tycker bara det är synd att ni gick med. Vi kommer inte att hota er något extra sådär. Sen är det lite snack runt omkring, men det är det senaste jag såg idag. får man ju se hur snällt det är menat, eller om det dyker ner en och annan bomb här i Fanafel City. Det hade kunnat behövas faktiskt, en och annan bomb här, bara att träffar rätt. Oh, det lät ju hemskt faktiskt. Men eh, nej, jag, eh, jag säger som så. Jag tror att det politiskt är en tabbe på ett sätt. Det kan också bli fördelar på andra sätt. Man lyssnar på alla och tar till sig lite grann. Det blir djupare samarbete. Vi får vara med i möten. Vi får ta beslut. Och, ja, det är väl lika bra att vi frågar Ryssland, och Kina och Nordkorea på en gång. För om vi alla är med i något och en jävla massa kinapuffar och atombomber, då är vi alla på samma sida. kan vi bli globalister hela gänget. Jag skiter snart i det med, för att det viktigaste är att inse att vissa kamper kan man bara inte vinna. Och då måste man se om sitt eget hus, ta en drink, levis, hus och dus. Ja, vad fan, kvittar det liksom? Hur lång tid har man kvar här på bollen, tälles Jag vet inte. Vissa har ett år, vissa har tio år, vissa har 40 50 Så, att Vad ska man göra? Greva ner sig och sura och deppa? Det här är inte min grej. Så att man tycker, och Det gör jag med, att vi har vidriga politiker, för det ser jag här på gatan hela dagen. Folkombytet är i full gång, invasionen ökar på hela tiden, dagligen. Jag hörde på Riks idag, jag hann med det i morse, Sörman, han, är, han blir bättre och bättre. Han menar på att varför ska vi ge bort vårt land till några som ändå inte uppskattar oss? Jag brukar säga som inte vill umgås med oss, men det är väl i stort sett samma sak. De flesta vill ju inte det. Inte ens de trevliga muslarna vill egentligen det. Och ni tänker på det? Alla de här trevliga musslorna de pratar om, var finns de? På banken och på apoteken, med hycklen på. De kan inte göra det något illa där. De kan bara och sälja, ta betalt. Vill du ha kvittot? De som har kebaben och falafeln, vad kan de göra? De kan bara sälja till dig och säga smaklig måltid, vill du ha kvittot? De visar inte din, sin anger mot Sverige där, för de tjänar pengar på oss allihopa. Sen har vi då alla restauranger. Vi har alla barbershops. Vi har alla guld och juvelerare. Vad vill de? Ja, klart du ska få. Jag bli extra bra att pussa mig för ditt guld, Svenne. Skitbra, säkert. Herregud. Varje gång man sitter på en barbershop och så ska de köra den här. och så tar de fram niven, du vet. Och ska de göra niven? Då tänker jag, fan. Nu kommer de att slita mig, den jäveln. Man är lika livrädd varje gång. Inte Turkiet, där kan man lita på dem. Men här är de från stan och sånt skit. De litar inte jag på fem öre. Nej, fy fan, det går icke. Och sen sa han också det, liksom, han sa nästan som eh, min storebrorsa, alltså min äldsta storebrorsa, han ni vet Jesus Christ. Han säger ju det att eh, man ska vända andra kinden till, öga för, ett öga för öga gäller inte längre. Det togs bort i och med att han har dött på korset och återuppstått på den tredje dagen och oss från synd. Nu säger det igen. Ja, då är det inte det, då är det liksom att man ska lägga sig och säga eh, liksom, jag ska inte vara ond, din jävel, för att du är ond ungefär. Eh, och, ja... Det är där jag står egentligen, med allt det här. Att eh, Jag försöker vara snäll och god mot alla musslor vare sig de är eller har en barbershop, Eller kör en taxi eller buss. Men eh, är de det tillbaks. följer de med Mumrik, han som skrev deras icke så goda bok den gröna sköna som värmer så gott när man eldar upp den. Och, eh, nej, det är den enda den duger till. Men eh, nej, de gör inte det. De eh, visar inte att de har kommit till ett land och respekterar all den hjälp, allt det stöd de får. Nej, de gör inte det. Och så säger Rickard Sörman, inte alla givetvis, man måste ju säga det för annars är man... ja visst Så är det i det här landet. Då är man ja visst förstår ni. Där okej, ja. okej. Okay, okay. Nej, jag, jag eh, slutar nog kort och lätt här idag med att eh, det är för jäkligt allting i den politiska världen. Den är falsk, den är korrupt, den är rutten i hela världen, överallt. Det finns ingen regering någonsin någonstans som har lyckats göra det bra för sin befolkning, ens i en by, än mindre i en stad, och verkligen inte i ett helt land. Så att, eh, att lita på en politiker, eller att lita på en stor förändring, nej. Men som jag brukar säga, det smakar illa i maten om man saltar för mycket. Men lite salt behövs det. Så att jag tror ändå att det blir bättre med KDM och SD ur, det politiska aspekten, ur den politiska aspekten, ur den politiska bilden. Så blir det något mindre skit. Vi kanske kan bromsa islamiseringen, vi kanske kan bromsa våldet. Vi kanske kan förbättra lite här och lite där. Men ni ser ju att det kommer inte att bli bättre med S. Och med inflytande av dårinnan i C, av eh, innan i Stenadvi, i MP, och Stalin, det blir ingen, inget bra där. Så att eh, ni som har tänkt rösta på V eller MP, och kanske förstöra för oss andra så MP kommer, är kvar i riksdagen. Tänk om. Stå på belägg, skägg, gör inte det, därför att eh, vi kommer att gå med i Nato. Så det är liksom i september, varför ska man rösta på MP för att de var emot Nato? Det spelar ingen roll om de är emot Nato för att, eh, som sagt, vi har varit med i 20 år, vi har inte märkt ett skit, alltså menar man på gatan, och jag tror inte att när vi slutar prata om Nato, att vi kommer märka något nu heller. Vi kommer inte märka någonting. Så att är man emot att vi går med i Nato, då ska man vara det. Är man för det, då ska man respektera dem lika mycket. Därför att jag säger så här, vi har sagt på alla de här kanalerna att man ska respektera alla. Vi har bjudit in Kiruna-pojken, vi har bjudit in eh, människor som är välkomna. Var är alla de kanalerna? Var är alla vettiga vänsterkanaler som vi hade att kommentera vara gäster på och så vidare. Jag har inte hittat någon vettig, förutom riktiga politiska på TVn. Men jag menar som Youtube-kanaler. Ni får gärna tipsa mig om det finns någon, för jag skulle vilja gagga med dem. i sådana fall. Men man ska göra det respektfullt och man ska acceptera allas åsikter. Det har jag alltid sagt. Så att... Ja, det var någon som frågade, vad menar de att du har gått ur familjen? Ja, jag har ju min egen familj. Och jag menar, när vi pratar om den här kanalen, du-röret, eller forumet, plattformen, ja, så klart kommer ambulanser hela hela tiden. Så jag har inte gått ur samröret med de jag är vän med, om man säger så. Men när man tittar på den totala uppställningen i det som kallas familjen, som någon kallar La familja, så härmar jag den någon, och så fick jag skit för det. Men i alla fall, när det finns några som är intoleranta, som uttrycker aggressiva uttryck och ord, när man dessutom har berömt dem, rakt upp och ner i avsnittet innan, då köper inte jag det. Då säger jag ifrån och jag säger så här, gör som ni vill, jag bryr mig inte. Jag bjuder in dem till min kanal som jag vill bjuda in, såklart Swexit, och Håkan, och Öysten och, och allihopa. Och de som bjuder in mig, då går jag med på de inbjudningarna. Det är jättetacksamt när de blir inbjuden. Sen hoppar jag över personer som är intoleranta och rent ut sagt eh, ja. ett ord jag inte vill säga, så fattar ni själv. Så jag har inte hoppat av någonting. Allting funkar som vanligt på TV Tim Sweden, förutom att jag inte är med på pappret. Om vi nu skulle säga att vi hade ett kontrakt, vi är familjen, då är inte jag med i familjen. Jag är oberoende, independent, men med mina vänner. De som vill vara vän med mig är jag vän med. Så enkelt är det. Allt handlar om beteende, beteende, beteende. That's it for me. Okej okay. Hoppas jag inte har glömt något. i sådana fall tar väl han upp det, Roffe Men klicka på länken och skratta lite, den är ju helt underbar. Jag fick ihop den bra. Tack igen till Wallenberg för att du fixade det. Och tänk nu så här allihopa när ni går ut på gatan och tänker på den politiska bilden, och vad som händer i världen och hur det ser ut i Sveriges riksdag och vad de debatterar på SVT och TV4, och överallt. Se på livet och på era medfränder på gator och torg. Och innan ni kläcker ur er något eller tänker en ond tanke, så säg som TV Tim Sweden Peace, Love and Understanding.